Och välkomna till en ny video. Den här gången är det jag som spelar Minecraft igen. Nej, men jag tyckte det var så himla kul för igår, eller när jag laddade upp den här videon sist, så körde vidare. Jag vill inte lägga av allt det här, lägger av med allt det mesta. Oj, kanske. Nej, jag stänger inte igen. Äpplen. Okej, jag tänkte att det var dum idé att gå ut på dagen. Varför slåss jag så för? Så här. Då, så. Bra. Bra. Kan man stapla de här blommorna? Nej. Ingen. Hugga lite trä på natten. Hugga lite trä. Oh shit, slut. Okej, det var dum idé. Aldrig. Jag vill ha mina färg. Vad är det här för färg? Ljus. Stod det? Ljuslila. Kan ta med. Nej, jag vill inte ha dem. Inte för sen. Okej, jag går och minar. Det var dum idé att gå ut här. Okej, nej, jag fixar taket. Taket är högsta prioritet. Så måste jag fixa dörr. Okej, jag vet hur den ska se ut. Eller vänta, jag ska inte ha dörr. Ingången ska vara nere. Jag ska bygga om hela berget. Så länge jag bygger en tillfällig dörr. Oj. Vad händer om man gör så? Okej, inget. Okej, jag sätter den så här så att jag ska kunna hoppa upp och sen gå in så. Bra. Jag ska faktiskt ner och mina så. Ni får se när vi gråter är klar. Okej, så jag har huggit ut en bra bit av rummet och massa sten. Nu ska jag bygga klart taket. Bygger en massa trappor, ja. Gjorde lite mer stegar och så. Tänker med samma struktur som trappor som här i väggarna. Så. Nu borde det räcka här. Så. Ja. Det här blir bra. Oj. Eller vänta, jag kan sitta där tills vidare. Jag ska lägga klart. Men... jag ska fixa till det sen. Okej, så ska det inte se ut. Så där ska det se ut. Tror du trapporna räcker inte, men... fixa till det sen. Jag lägger det bara nu. Jag är inte för trött. Jag fixar det. Behöver mer trappor. Oj. Så. Förhoppningsvis ska träet räcka för jag har inte mycket trä kvar. Det får jag verkligen gå och göra innan den här dagen är slut. Fixa. Så. Så fixar jag det här nu. Men så blev det ändå fel. Nu behöver jag ta upp trapporna för...
Tar vi bort den. Hugger vi bort den. Så kan vi ta lika gärna ta bort den. Den får vara kvar så. Som sagt, jag fixar allting sen för jag vill göra klart. Jag vill bara bli klar med taket så jag kan. Det där blir bra faktiskt. Jag tänker inte göra ett till lager för jag tänker göra ett glas här uppe. Det blir snyggt. Jag fixar facklor och lite sånt. Jag hittade lite kol till där nere förut. Jag har upptäckt att jag inte pratar så högt. Min mic är inte så bra. Jag ska få ett nytt headset. Mitt headset har inte varit bra på länge nu. Det har varit, eller jag har inte haft eget headset på länge nu. Det blir bra det här. Ouch, det där var dum idé. Okej, jag hugga bort det där. Ta bort den. Käka lite fläsk och tklätt. Och så. Och just det, jag har redan bestämt vad jag ska göra till subscribe special. Det kommer. Nej, det här kan jag göra under natten. Nu ska jag ut och hugga trä. Behöver nog en yxa till. Du vet att jag hade lite trä kvar. Jag hänger allting på att jag hinner hugga massa trä. Bort med det, love. Hugger nog med den här yxan först. Åh, förstördes inte den. Jag vet inte varför jag förstör löven. Men hör mig inte så jättebra. Som sagt, nytt headset snart. Jag klipper nog så jag har huggit massa trä. Okej, jag har huggit en liten trä. Det bara blir natt och det är nog bäst att gå tillbaka till mitt hus. Spring, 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 ja. Det kan nog vara ganska irriterande att titta på när man inte sprintar för det tar så lång tid. Så jag sprintar nog. Och ja, det finns grisar där borta jag inte ska döda. För jag tänker göra en farm och sen para dem. Så jag får massa grisar. Så jag ska fixa det till här. Oh no. Okej. Okay. Så. Bra, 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 bra. Så vill jag inte ha dig där. Eller dig, eller dig. Jag gillar cobblestone, det är så himla snyggt det här texturpacket. Oj. Jag kommer ramda mera, finns det en sedan? Ja. Jag vet inte varför jag sjunger så mycket, det är kul. Ingenting att göra. Ja. Ah. Oj. Eller vänta, jag ska utgå härifrån. Okay. Där. Här ska jag bygga en här ska jag bygga en farmvåning. Okej, den går snart sönder. Och den är sönder, bra. Kommer behöva hitta järn snart. Kommer jag behöva. Men då räknar här. Oj. Ja, om vi har vattnet härifrån så är det. Oj. En, två, tre. Fyra, fem. Okej. Okej, jag kommer på hur jag ska göra kanterna. Det här kommer vara ganska designrikt. Eller inte så, jag är inte så bra på design, men jag vet ändå en hel del vad jag sysslar med när jag håller på att designa saker. Det är lite snyggare om det är Stone Slabs. Jag tänker på att jag inte använder dem någonting. Liksom hur mycket workbench som helst som jag inte använder.
Just ja, spindeln kan fortfarande komma in. Eller vänta. Så. Det blir snyggare faktiskt. Så kommer det typ se ut på framsidan. Så man kommer inte se att det är vatten. Kan man hälla vatten här. Så. Ska det se ut så här. Så det är ju inte exakt lika mycket då. Den kan jag nog ta bort och ersätta så. Ja, det går bra. Det blir helt okej, snyggt. Nu måste jag ut och hämta sand. Och det vågar jag inte göra med allting det här på. Och jag måste verkligen ta snart hitta det där ullen. Jag känner mig ganska rädd när jag liksom inte har någonting. Jag får springa. Creeper! Nej! Nej! Han sprängde sig ner hit! Där får vi leta. Ah, creeper! Och det trät sprängde han upp så att jag inte får tillbaka det. Tack då, Mr. Creeper. Jag hatar creepers. Ta alltid och springer upp ens hus hela tiden. Just det, jag ska ligga stockar här. Då har jag tekniskt sett på mig tillräckligt mycket trä för jag ska kunna repara allting. Och sten hade jag inte på mig dock. Jag behöver lite mer dirt. Jag kan bara ta så och sätta det dit. Det ser konstigt ut nu. Så. Men det är en creeper som sprängde. Jag är inte så duktig på det här med att se det naturligt ut. Allting ser onaturligt. Okej, det där börjar brusa lite, men allting brukar se onaturligt ut när jag bygger. Ja, jag hade sten. Han sprängde aldrig stenen. Vilken tur jag hade. Finns det... Ja, där borta finns sand. Åh, skelett och creeper efter mig. Jag får springa through. Runna. Ah, varför tittar jag inventoriskt? Jag kommer mot hela tiden. Run! Run, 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 run! Och jag är lite sjuk. Så. Det kommer typ två sådana här i rad kommer det komma upp. Aj! Det här ska elektronet kommer vara inget schysst för mig. När jag väl ska upp därifrån få vatten. Jag har hämtat allting. Och jag gör så här för att jag ska gå fort och hugga. Oj. Min spad gick sönder. Helvete. Ärtans bananer. Ah, jag kommer dö. I just gonna die. No. No. Ah. Nej, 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 nej! Nej! Ah, det var inget bra. Var tog jag? Där är mitt hus, jag ser det. Då borde jag vet inte vart jag sprang. Jag borde springa hitåt. Jag måste verkligen ta och fixas. Men... Just det, man kan döda spindlar för att få tag i ull. Så jag får spindelslakta när jag har lite armor och så. Tre creepers! Du måste skoja med mig! Ah! Ja, hjälp, hjälp. Vart är mina grejer då? Ja, det börjar bli dag, men jag måste hitta mina grejer fort.
Hoppas de inte har spånat. Hjälp. Hej Piggis, jag ska para dig sen. Så fort jag har fått hitta mina grejer. Nej, inte så fort, men... Okej, jag får gå upp till huset igen och leta och se vart det var ifrån. Jag såg ju sjön där uppifrån. Nej, nu kan jag inte runna heller för att jag tog slut på maten för att äta lite. Gå in och käka fläskkotletten fort. Jag tar med mig två på vägen. Vart är sjön? Där är den! Kom igen! Spring! När man springer toppar går det fortare. Därför jag håller på att springa toppar. Extra mycket nu om det bara är två block. Shit! Ligger det kvar? Ligger det kvar? Vänta, vad ser jag? Jag vet inte. Här var det. Här så. Ja, allting ligger kvar. Plocka upp allting. Jag hade inte så mycket på mig. Men jag hade sanden jag skulle ha. Yes. Gud vad gött jag hittade. Jag var rädd där. Eller jag kanske missade någonting med student Sam. Jag fick tag i... det var läskigt. Jag missade säkert jättemycket saker. Jag får gå tillbaka till kisten och se om jag kvar, om jag hade på mig en cobblestone. Hade jag på mig allting måste jag springa dit igen. Jag måste vara snabb in. Okej, all cobblestone ligger kvar här typ. Jag glömde säkert saker som jag inte såg, men vad gött. Okej, jag springer tillbaka dit. Jag ska bara lägga in sand i ugnen. Jag måste verkligen ta och göra torch. Okej, det kommer gå fort. Okej, jag går tillbaka och tittar lite. För att det inte verkar som en idiot att jag missar någonting. Det är dock, de här får dock inte så mycket visningar, jag kan förstå det. De är jätteroliga att göra dock. Okej, det var frön jag slängde ut. Ingenting här, ingenting här. En kyckling där. Vad mycket. Bara för jag grävde ner så. Här var jag gick och sprang och slängde. Okej, jag kan inte se något jag missar, så jag går tillbaks. Hej pigg. Oj, det var matta gritar där. Slå på en grit. Zombiegrisar! Jag minns på en server jag och mina kompisar spelade på en gång. Då träffade den. Okej, jag hittar inte hem nu. Då träffade, vet du, blixten, en gris, och det blev en zombiepigman. Jättekul. Där var det så bra. Ouch. Jag vill inte ha allt för långt ifrån, för nära, för då hör ni mig andas för bra. Ja. Det går att bygga klart taket. Den här kommer förmodligen få heta typ Creeper. Jag bygger klart taket och sen fönster fixar jag sen, får jag göra. Oj. Okej. Jag når upp dit i alla fall. Jag har inte spelat på Blood Fury så mycket. Okej, jag och Lagus har spelat så mycket för tillfället på dem. För jag typ gör på att fixa guld på svärdet. Och så jag fixar ungefär 4-5. Jag har ungefär fixat 600 guld idag på honom.
lite fort på en 20 minuter. Eller en halvtimme, timme. Där du fixar 600 guld. Nej, är sanden slut? Skojar du? Ja. Två sand till. Kom igen. Det var surt. Och de här vet jag inte riktigt hur långa de blir. Jag klipper till exempel inte med när jag håller på att mina, vilket har en bra... Så när miningen tog längre tid än typ... Eller ungefär lika lång tid som det gjorde det här. Så klipper ju bort för liksom... Vem vill liksom se mining? Det är väl inget kul att titta på, antar jag. Jag har ungefär 7 prenumeranter nu. Det är kul att ha lite prenumeranter faktiskt. Är det någon mer man ska ha sånt till? Jag vet inte. Okej, då rann jag tillbaks. Jag ska göra en sak i nästa avsnitt. Och just det var tagit tag sedan jag levlade på den där warlocken. Och då har man anledning att det är inte helt kul att göra den serien. Men lät kul innan jag liksom började... Kommer på det här serien till exempel. Och andra serier har varit mycket roligare. Men jag kommer fortsätta med den snart. Igen. Det får typ komma upp imorgon eller något. Och jag kanske, ni kanske hörde det här. Jag vet inte om jag sa det, men min 10 subscriber special kommer bli Warrior PvP guide. Så subscriba gärna om ni vill gärna om ni vill se en Warrior PvP på svärdet. Eller PvP guide. Liksom spek, glyf, ja. Trinketips framförallt som jag ger. Jag har riktigt bra trinketips. Oh! Det låg glas som jag missade. Nej, vad sur. Mer glas! Åh, vad dum jag var. Ni visste säkert att men det är fel ugn. Åh, dumt. Åh, då ska jag göra en kul sak sen här. Smält ekträet för jag vill ha lite kol. Kolla här. Nej, har de tagit bort det? Nej. För... Kunde man göra typ bottle of air och ta här och kunna få en bottle of air. Så man kan ju dricka luft. Man kan fylla dem här med vatten och så. I nästa avsnitt får jag väl typ mina och så. Får gå i grottor och sånt. Oj, jag vill upp här. Men i alla fall. Tack för att ni har kollat och hej då.